Ja, nu ska jag skriva ut det här brevet då till ambassaden, den eritreanska ambassaden ute på Lidingö här i Stockholm. Och ska jag väl lämna det då. Nu sätter jag min signatur på det här brevet också. Jag har ju gjort det här under ganska många år nu faktiskt. Hur många år? Ja, blir det sedan november, december 2004 så börjar vi med det här att överlämna brev en gång i veckan till den eritreanska ambassaden då. Och vi är ju nu i dagsläget nya organisationer som turas om att göra det här. Så för min del, eller ibland är det vår ordförande som åker då, så blir det var nionde vecka. Den här gången blir jag själv. Ibland brukar vi vara två som åker ut. Men ibland är det ännu fler än två. Ja, det har ju hänt ibland vid kanske speciella tillfällen som när David har 22-årsdagar av hans fängslande. Då brukar vi göra lite större manifestationer utanför. Kring hans födelsedag har det också varit manifestationer. Ja, just tyvärr suttit 10 år i höst. Det är ju bara rent sagt för jävligt. Så lämnar vi. Hoppas vi att de öppnar och släpper in oss idag. Ja. Det var ju så i början av den här, när vi lämnade det här stafettbrevet som vi kallar det då, så att vi bemötte med ganska mycket aggressivitet och de verkade släppa in oss. Men de har inte vant sig vid att du kommer hit då? Jo, det har de gjort, men alltså, om vi tittar tillbaka ganska många år, då hotade de med polis och så vidare. Våning 4. Men idag släpper de in oss och tar emot brevet. Så det är framåt. De öppnar ju dörren och jag förklarar med mig att jag har på rapportet en gränsfråga. Ett brev som rör David Isak och hans frigivande. Och de svarade bara lite surmulet, jaha. Och så frågade jag om de hade några nyheter om David. Du kan inte fråga den här lämna brevet, men nej. Sa de. Så det, ja, det var som vanligt ungefär. Det är så vi har blivit bemötta de senaste åren då. De tar emot brevet och de svarar inte på några frågor som rör David. Vad gör de med brevet då? Tar de det i handen eller? Ja, det gör de ju. Sen om de stoppar in dokumentförstörare eller om de faktiskt skickar det till presidenten i Asmara, det ska jag väl nästan vara, låta vara osagt. Vad står det i brevet då? Ja, det är ett krav på att David Isak ska släppas fri. Och att, ja, av humanitära skäl och tanke på att han har sin familj här hemma i Sverige och att hans hälsa också är dåligt, det är väl det vi trycker på i brevet faktiskt.
Det är klart att ambassaden här i Sverige är störda över att vi kommer hit varje tisdag och har så gjort nu. Varför tror du det då? Jo, men det märker man ju på reaktionerna. Liksom, att de, det är klart att de inte tycker det här är en rolig fråga att behöva handskas med. Visst är det så. Men varför är det så svårt att släppa honom fri då? Ja, det är en regim som är väldigt, väldigt svår att nå fram till med rationella argument. Så är det ju. Är det här den enda ambassaden i världen som får såna här uppvaktningar? Ja, på den här regelbundna basisen är det. Sen skulle vi ju gärna se att andra länder, organisationer likt Reportrar utan gränser eller journalistförbund i andra länder skulle ta vid och liksom även uppvakta ambassader i England, Holland, ja. Och sådana länder där det då finns eritreanska ambassader. Det vore ju häftigt. Annars så blir det ju speciellt i och med att han har det svenska medborgarskapet. Liksom. Ja, vi kommer ju fortsätta med det här till den eritreanska regimen faktiskt tar och sätter David Isaak på fri fot och förhoppningsvis alla andra fängslade journalister också. Det är ju ett 30-tal journalister förutom David Isaak som sitter fängslad. Men det känns alldeles som att det borde ge upp då? Nej, det tycker jag inte. Och jag tycker ändå någonstans det här som då hände att han faktiskt sattes på fri fot 2005. Nu vet jag ju inte exakt vad som låg bakom. Men ja, nu pratar jag på ett personligt plan, men det ger mig ändå liksom någon slags hopp om att det går att påverka och att de faktiskt inte, vilket det kan ibland kanske påstås, att de är helt immuna mot påtryckningar. Skulle de vara helt immuna mot påtryckningar, då tror jag aldrig den incidenten 2005 där David Isaak faktiskt stod ett par dagar var satt på fri fot, den skulle nog aldrig ha inträffat i så fall. Så för personligt plan så är det något som jag ska man säga, liksom hämtar kraft ur och tänker tillbaka på att vi kan nog faktiskt rucka på dem. Det är alltså rätt att skapa publicitet om hans fall? Det har varit väldigt bra att skapa publicitet kring hans fall och det är ju fantastiskt det som de stora dagstidningarna har gjort. Det har ju gett ett enormt tryck när DN och Svenskan, Aftonbladet Expressen gick in och körde den här massiva kampanjen då. Det gör ju att väldigt många idag känner ju till David Isaak. Jag menar till och med skolbarn i låga åldrar vet ju vem David Isaak är idag. Liksom. Så det är bra, visst. Sen kanske man kan akta sig så att han inte blir en tom symbol för kampen för det fria ordet utan att man hela tiden ser till att påminna om att han faktiskt är en människor av kött och blod och vars familj sitter här hemma i Sverige och lider. Och det finns barn som sitter och längtar efter sin pappa.